Fint, shotgun. None of them are this. It's dangerous to go alone. Take this. As you wish. Welcome to the Hanging Gates. Not intrigued. Lot of good. Vengeance is at hand. None of them are this. Are you not intrigued? Lot of good natures out there. None of them minions are this. Have spawned. Are you not intrigued? You never deserve love. Jag sitter. Fan vad låg den. Det pentar. Det pentar. Dick. Ja, de har flash. Flash. Åpigt. Ingen vill vara. Ingen vill vara med. Trippla fram. Kör. Det är free kills i mitt lag. Okej, det är för big. Jag inte går över. Nej. Good round. Shut down swiftly. Finally, a customer.
enemy double kill. That's right. Danta. Danta. Trill. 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 That's right. I'm done. Oh. Danta. Danta. Are you nuts? Nötig. Med om. Det var Dix. Fucking dyr alltså. Dickvad. Jävla go-kater nu. Fucking jävla bjats. Ult-kater. Backbone tower. Han har du inte bärs, jag ska räkna sköld. Jag ville flash in Mikaelo. Loss. Ås, fitt snöboll som inte går dolce. Shit, vänta. Vad fan, kom då bitch! Kom då! Jävel alltså. Han är inte sugen. No sug. TV. Systernas återkomst. Och en lem med topp. Och hon är i busken. Ja, det var en fan och sån där hora i busken. Tycker vi inte. No. Please no. Don't kill. Don't wanna die, bro.
fan vad man blir dragen åt alla håll och kanter alltså. Fan, jag tror inte att den dödar mig. Han har inte ens tryckat höll, fuck. Jag inte reagerar. Swain är så jävla skviss. Vad kör han? Han har Sonja. Okej. Snabb jag. Ja, flashen. Kuk. Dickbot. Dumbest champion. Dumbest champ. Sköldarnas återkomst! Hjälp, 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 hjälp. Och Gwen måste dö. Gwen är den farliga i det här slaget. Jo. Fan, jag satt mitt i lysmöjten där, vad jag tycker jag inte. Ett gäng trappborna som inte. B2. Borde fucka mig. Fucken bror. Släpp! Loss bara. Fuck off. Ja men för fan, pitcha. Får se det på min sjö. Det var Shaggy. Det Trappilla. Kommer 16 nu. Oh. Fight. Oh, when again? Tack så spring. Så. Det
hinner upp. Fuck. Report small. Hold up.